Hej allesammans och välkomna till Vision Sverige. Våran liveprogram som vi sänder ifrån Norrköping ikväll. Det är en glädje att vi växer som en kristen tv-mediaorganisation. Och vi växer med nya stationer och det här är våran senaste station och den är alltså i Norrköping. Och ikväll så har jag min första gäst här som är Ingvar Holmberg. Välkommen Ingvar. Tack för att jag får vara med. Stor förmån. Det är en stor förmån för oss. En glädje för oss att få lära känna dig bättre. Vi har ju talat om dig på olika sätt innan. Men jag tänkte att du själv här i början skulle kunna få presentera dig lite grann. Vem är Ingvar? Jag är ju starkt förknippad med Norrköping och Pingstkyrkan därför att min farfar David flyttade hit från Tumba 1908 och började som snickare här, nyandedöpt baptist och brann av att vinna människor för Jesus och sprida budskapet om den heliga ande. Underbart. Och han hade några svåra år, men 1921 så var han med i en grupp som bildade Sionförsamlingen, Pingstförsamlingen. Och han var äldste i den församlingen tills han dog på hösten 67. Och en av hans söner, Agne, min pappa, var missionär i Kina och i Indien i hela sitt vuxna liv. Och jag har också så att säga varit förkunnare i hela mitt vuxna liv. Och varit borta 45 år från Norrköping. Min fru Birgitta är också född här och vi gifte oss 68. Och då hade jag börjat som ung predikantlärling. Jag hade inte någon bibelteologisk utbildning bakom mig utan bara gymnasium och ett intensivt år på militära tolkskolan där jag läste ryska också på universitetet ett år. Och kom tillbaka hit och jobbade som lärarvikarie i engelska och franska en termin. Och fick sen komma som lärling till Gävle Pingstkyrka. Och så blev det början på ett helt livs förkunnelsetjänst som pingstpredikant och sångledare och sångare och missionär i Indien och i massor med år har jag varit i de ryskspråkiga länderna eftersom jag har lärt mig ryska bättre och bättre och kan predika och sjunga på ryska och så. Så att det har ju varit en stor rikedom i mitt liv att få kontakterna där. Och så för 9 år sedan efter pensionen så flyttade vi hem hit till Norrköping igen. Och är tillbaka i våran ungdomsförsamling i Pingstkyrkan och hjälper till som frivilligarbetare där och trivs jättebra i vår gamla stad. Hur kommer det sig att ni kom tillbaka till Norrköping? Ja, vi hade trivs också väldigt bra i Strängnäs. Så vi funderade på Strängnäs, vi funderade på Norrköping och vi var ganska flexibla. Vi visste inte om vi skulle trivas. Men i Strängnäs var det svårt att hitta en hyreslägenhet. Vi hade bestämt oss för att sälja hus och hyra och ha det enklare på så sätt. Och i Strängnäs när vi tittade på nätet så fanns det inga lägenheter. Och just då i Norrköping fanns det massor med lägenheter. Och första lägenheten vi tittade på, den tog vi. Den kändes rätt. Ja. Det var rätt tid och ja, rätt plats. Vi är inte kloka riktigt. Man ska ju helst titta och vraka och välja i månader, men vi fastnar för det första. Ja, men känns det rätt, så varför vänta? Det finns en kul detalj. Ja. Min mamma och pappa, efter pensionen, så bodde de i Vilbergen, som stadsdelen heter och som Norrköpingsborna känner till. Det ligger nära sjukhuset. Och en av de sista gångerna jag gick ut med min mamma, hon dog när hon var 92 år. Hon var änka i många, många år, 16 år efter att pappa dog. Då gick vi utanför hennes hus och hon hade sin röda kappa på sig, sin rullator, och jag tog en bild på henne. Och sen när vi flyttade hit, vi hade inte alls bestämt oss var vi skulle bo efter pensionen då. När vi hade skaffat lägenheten här och så tittade jag på gamla bilder och då ser jag en bild på där jag har mamma och så har jag vår lägenhet och balkongen
bakom henne i fokus. Och då nästan frös jag. Det var ingen märkvärdig grej, men visst var det festligt, ja, det var att festligt. Innan vi ens visste vi skulle bo i Norrköping så tog jag en bild på lägenheten, ja. Av en händelse. Så att vi trivs bra. Ibland kan det vara så att Gud bekräftar på sådana här roliga sätt. Det kan det nog vara. Det märks att du har haft ett rikt liv. Många erfarenheter och du har tjänat Gud på olika sätt. Men hur blev Ingvar frälst? Hur mötte du Gud? Ja, och jag har ju alltid trott på Gud och att Jesus finns. Sen var jag väldigt bråkig i min barndom och tidiga ungdom. Och var inte alls Guds bästa barn på så sätt. Och jag kanske hade några år i tonåren där jag inte var säker på att jag ville så här leva som en kristen människa. Men så kom jag som strax 14-åring hem till Sverige efter att gått i internatskola i Indien. Och bott där i ganska många år som barn. Och kom med i Pingstkyrkans ungdomsarbete och blev döpt som 14-åring 1961 på valborgsmässoafton. Och så där, det var ju ändå ett beslut, så att jag har inget sånt här frälsningstillfälle som de flesta, kanske många människor har. Men för mig är Jesus bara, det är som en vän och en frälsare. Och jag kan säga att jag är mycket mer övertygad efter ett långt liv tillsammans med honom. Och han är viktig för mig och det finns inga tvivel på Jesus, utan även om jag inte har någon frälsningsdag så vet jag att han är den viktigaste personen för mig. Det märks när jag pratar med dig hur det liksom kommer ur dig, den här glädjen om Jesus. Men hur har det format ditt liv, din kristna tro, tycker du? Det var så här att när jag hade varit det här året i militärtjänsten på tolkskolan i Uppsala, så kom jag hem och jobbade som lärarvikarie. Jag hade lite planer på att antingen bli diplomat eller bli professionell tolk eller någonting inom musik, för det var ju mina intressen. Resor, det var ju någonting som var viktigt för mig. Men då den hösten så kände jag bara en slags inre visshet att Gud nog ville att jag skulle bli förkunnare, predikant. Och det intressanta är att fast jag beundrar min pappa som missionär och predikant, och så hade jag aldrig tänkt tanken att jag skulle jobba med det. Men när jag kände liksom den vissheten, så jag blev bara glad. Och det ledde också till att jag sökte mig närmare Gud. Jag blev uppfylld med den heliga ande och fick tala i tungor som jag inte hade gjort förut. Och mina pastorer i Pingstkyrkan berättade det här för, och de hjälpte mig och var öppna för att jag skulle gå ut som lärling då. Jag hade ju inte någon bibelskoleutbildning. Så att jag upplevde bara en sån stor glädje. Min gamle kristendomslärare som heter Karleberg. Jag var faktiskt, jag var väldigt klyftig när jag var ung. Det är säkert borta det mesta nu. Men jag hade väldigt bra betyg i skolan. Och när han fick höra då att jag skulle bli pingstevangelist, som man sa på den tiden. Då, men du ska ju utbilda dig, sa han med nästan gråtig stämma. Du har ju så lätt för det. Och han förstod inte att jag tyckte att det var en fantastisk förmån att jag skulle, fast jag inte hade någon utbildning för det, få vara ute och berätta om Jesus och predika och hjälpa människor att hitta tron. Jag kände mig oerhört privilegierad och han tyckte att jag bytte ner mig. Men det gjorde du inte. Nej. Absolut inte. Och när jag ser tillbaka nu som 75 år gammal, vilket liv jag har fått leva. Jag har genom de här sakerna som ändå jag var intresserad av, sången och musiken, genom att jag hade lätt för engelska och hade pratat mycket engelska i min barn och ungdom. Jag har fått tolka många av de mest kända predikanterna i världen och så vidare. Alltså jag har fått träffa så mycket intressanta människor. Jag har fått resa i Indien och i flera andra länder. Jag har
rest mycket i det gamla sovjetväldet och träffat sådana här människor som har suttit 25 år i fångläger och man når dem inte till knäna, tycker man som andlig person. Men ändå har jag känt att jag får vara den jag är. Och jag har tjabbat med dem när de har haft syn på vem som kommer till himlen. Och de har haft saker som jag tyckte var rena villfarelsen. Och alltså man kan ha respekt för andras andlighet. Men man måste ändå vara sig själv och vara trogen sin egen övertygelse. Vem Jesus är och vad Bibeln säger. Så att jag har levt ett fantastiskt liv. Verkligen. Det är intressant här också att du som barn också bodde utomlands tillsammans med dina föräldrar. Kina och Indien. Ja, Kina minns jag inte för jag var några månader gammal när vi kom. Jag brukar säga på skoj att jag föddes i Peking och så får jag ut till Kina när jag var 9 månader. Och då tittar de lite frågor. Men Peking kallar man ju Norrköping för. Det visste väl du som har bott här. Jo. Men Kina minns jag inte, för det var bara 2 år där och sen kom Mao Zedongs revolution 49 och han körde ut alla missionärer. Och då hade min pappa under andra världskriget, måste han fly över, och då var han i Indien ett helt år innan han kunde ta sig hem till Sverige. Han var ju ungkar och missionär då. Så att det var naturligt för vår familj att fortsätta till Indien när inte Kina var öppet längre. Så Indien var i mitt hemland och efteråt har jag förstått hur mycket gratis jag har fått av att vara i ett mångkulturellt samhälle. När jag var barn pratade jag lite tamil med lekkamrater. Och när jag sen kom till skolan, som svenska skolan, så var ju svenska utbildningsspråket. Men jag pratade engelska, vi umgicks på engelska. Och på skolan var det människor från Alliansmissionen, Svenska kyrkan, baptisterna, pingstvänner. Och jag fick liksom från 6 års ålder känna att alla kristna är kristna. Det var inte så mycket på 50-60-talet att man accepterade varandra inom samfunden. Men jag mötte de här mina skolkamraters barn som var missionärer i de Svenska kyrkan eller Missionsförbundet eller baptisterna. Och det var ju underbara människor som kände Gud och som hade andakter med oss. Alltså, och jag fick det här med olika kulturer, att umgås med folk. Jag fick så mycket gratis, va? Nu är Sverige ett mångkulturellt samhälle där allting finns. Men jag fick det där med mig från barndomen. Både en ekumenisk självklarhet, att man kan umgås med andra kristna som går i en annan kyrka och tillbe på annat sätt. Och också människor från andra kulturer. Kan du dra någon parallell på hur kristna lever ut sitt kristna liv i Sverige jämfört med till exempel Indien? Ja, just nu är det ju så här att i Indien är det väldigt svårt att vara kristen idag. Därför att enligt grundlagen så är Indien ett sekulärt samhälle där det är religionsfrihet. Men premiärministern är ju fanatisk hindu och har öppet sagt att han vill att Indien ska vara en hinduisk stat. Så att både kristna och muslimer är väldigt mobbade och motarbetade. I den stora delstat i Sydindien som heter Karnataka med 70 miljoner invånare där mina föräldrar arbetar och jag har också varit där en del. Så har vi kontakt med en kristen rörelse där pastorerna numera är alla kommer från hindubakgrund och deras medlemmar. På 60-talet, 70-talet när jag var ute där något också som missionär, så var de flesta i församlingen, det var små församlingar, de som hade kommit var namnkristna, många var inflyttade från mera kristna delstater som Kerala nere i Sydindien, ännu mer Sydindien. Och nu är det lagar som gör att de kristna riskerar fängelse och höga böter om de försöker omvända någon. Så att det är ett större pris att vara kristen i Indien. Och ändå är de här pastorerna och medlemmarna oerhört frimodiga.
jag tycker att jag måste skämmas. Men jag kanske, ja, jag går ut på stan och sjunger till min ukulele, ja. Men jag är ingen baddare på att prata med folk sådär. Nej, men man, det kanske är deras hängivenhet till Jesus som lyser igenom på något sätt, oavsett omständighet eller om det är förtryck. Ja, det kanske också är så här att ju trängre det blir för kristna människor, det är som att det är på något sätt fostrar kanske fram en större frimodighet, och man känner att tron blir mer värdefull för en. Och jag tror inte att man föds till att vara en troshjälte eller en martyr, men jag tror att när omständigheterna leder till att man hamnar i det, då reser vi på oss. Absolut. Och då stiger vi fram. Jag tror att det är så. Gud hjälper oss. Vi ska strax gå till en och lyssna på en av dina sånger som du har skrivit och spelat in. Mm. Men någonting som jag uppskattar och talar, till exempel, jag pratade med min farmor när hon var vid livet. Jag hade en morbror som också var missionär på Papua Nya Guinea. Jag älskar att prata med honom. Ibland känns det som att i våran generation idag att man saknar någon typ av andliga fäder ibland som har gått före och har ett längre liv med Jesus och kan dela med sig mycket av visdom. Hur har du upplevt det i ditt liv, att du har haft andliga fäder på det sättet? Ja, verkligen. Dels naturligtvis min pappa och min mamma. Min mamma, hon såg sig inte som missionär utan som missionärshustru. Men hennes böner och hennes varma kristendom har ju präglat mig lika mycket som min pappa som var predikant och bibellärare och missionär och grundade församlingar. Och sen tycker jag att när jag fick komma som ung lärling och möta så att säga pastorer som var 20-30 år äldre än jag och sitta med dem och lära. Det var ju ett lärlingssystem i pingströrelsen där man fick plugga själv och läsa och praktisera och växa in i uppgifterna. Och flera av dem där har ju betytt jättemycket för min andliga tillväxt. Och sen tycker jag att när man arbetar som pastor eller predikant i en församling så möter man ju bönemänniskorna i församlingen. Man möter de som har gjort stora upplevelser med Gud, som har gått igenom svåra saker. Och där har man ju den där genklang, den där resonansbotten som du pratar om. Och så jag känner mig väldigt privilegierad. Jag tycker det finns många, många, både pastorer och medlemmar i församlingen, enkla och ibland välutbildade, men människor som har starka upplevelser och starka erfarenheter och som visar trohet. Trohet har blivit mer och mer viktigt för mig, tycker jag, under årens lopp. Mm. Och det är kanske ett ord som den här dagens generation inte kan relatera till riktigt. Kanske just trohet, att hålla samman om man tittar på relationer, om man tittar på äktenskap eller trohet till Gud i sin trosvandring. Man kanske har en period i livet där man är hängiven och man är aktiv och sen så av livets bekymmer så kanske man kommer bort. Ja, det här, Henrik, är någonting som jag har tänkt mycket på. Jag har under alla de här åren så har jag snuddat vid och samarbetat med begåvade, fantastiska Herrens tjänare, kvinnor och män, som har varit så brinnande, de har varit så radikala, de har varit så tända. Men sen efter några år, då bara försvinner de iväg till något annat, va? Och jag tycker ibland att det har inte blivit så förskräckligt mycket resultat. Men jag tror det finns ett värde i att jag har i alla fall hållit på i 50 år. Utan uppehåll, med att liksom försöka i alla fall, va? Paulus säger på ett ställe, när vi nu vet vad det är att frukta Gud så försöker vi vinna människor. Man kan inte lova att vinna människor, man kan försöka. Man kan inte garantera att man ska göra mycket för Gud, men man kan försöka, man kan hålla på. Jag tror att vi måste förstå
vikten av att ha trosfäder som, ja, som också kan hjälpa en och uppmuntra en när man, som sagt, man kanske är ivrig för Jesus och ivrig i början av sin trosvandring, och sen kanske man möter saker i livet som gör att man, ja, att man är besviken eller det är trötthet eller man går igenom tuffa saker och man kommer bort ifrån den här troheten att hålla ut, och då kan trosfäderna finnas där. Ja. Jo, men vi har vandrat där. Men också den andra sidan. Ja. Att vi ser på andra med och uppmuntrar. Mm. Att vi är uppmuntrare. Barnabas, han var tröstens son. Han såg Saulus. Han såg Markus. Han var inte angelägen om att själv stråla och skina och vara i centrum. Men han försökte hjälpa andra in. Så att även vi måste ju alltid se på de som är lite yngre än oss i erfarenhet och tron. Och heja på dem. Det är jätteviktigt. Jag gillar det du sa, det, att vi hjälper människor in. Ja. Alltså att vi försöker hjälpa människor fram till Jesus. Ja. Underbart, Ingvar. Vi ska gå vidare i våra program här och vi ska få glädjen att lyssna till en av Ingvars sånger. Till festen varenda en, kom till glädjen i frälsningen. Varje människa får bli en gäst i Guds rikes fest. Kom till festen varenda en, kom till glädjen i frälsningen. Varje människa får bli en gäst i Guds rikes fest. Gud har skickat ett kärleksbrev, det är Bibeln han till oss skrev. Vi är välkomna till hans famn genom Jesu namn. Kom till festen varenda en, kom till glädjen i frälsningen. Varje människa får bli en gäst i Guds rikes fest. Kom till festen varenda en, kom till glädjen i frälsningen. Varje människa får bli en gäst i Guds rikes fest. Varje synd kan du nu bli kvitt. Jesus Kristus tog straffet ditt. Du får frid och förlåtelse om du ber om det. Kom till festen varenda en, kom till glädjen i frälsningen. Varje människa får bli en gäst i Guds rikes fest. Kom till festen varenda en, kom till glädjen i frälsningen. Varje människa får bli en gäst i Guds rikes fest. Du får inbjuda vem du vill, platser finns och det räcker till. Låt oss sprida den nyheten till varenda en. Kom till festen varenda en, kom till glädjen i frälsningen. Varje människa får bli en gäst i Guds rikes fest. Kom till festen varenda en, kom till glädjen i frälsningen. Varje människa får bli en gäst i Guds rikes fest. Jag sitter här tillsammans med min gäst Ingvar Holmberg. Jag har ett fantastiskt trevligt samtal med honom. Och vi ska återgå till det. Ingvar, tack för din fina sång som vi fick dela med oss av här idag. Det är underbart att få lyssna till din bakgrund, din barndom, hur du mötte Jesus och hur du har vandrat genom livet och ett rikt liv som du delar med dig så fint av här idag.
Men hur delar du din tro idag aktivt? Det är så här, jag har så många saker jag är intresserad av. Jag älskar att predika, att berätta om Jesus. Jag älskar att sitta med en människa och svara på frågor om tron och så vidare. Och jag tycker det är väldigt intressant med smågrupper. Jag vurmar väldigt mycket för smågrupper i församlingen. Och nu är jag med i en så här en konventionell bönegrupp som träffas en gång i månaden med gamla stötare i min egen ålder, och vi läser Bibeln och pratar och fikar. Och sen är jag med i två andra smågrupper där jag har alldeles nyomvända människor och läser Bibeln och förklarar, och det är fantastiskt. Och sen är jag väldigt intresserad av text och att skriva. Jag har ju skrivit väldigt mycket sånger, och det är ju ett sätt för mig att också förkunna. Och sen skriver jag dikter. Jag är en stor poet, men ingen storslagen poet. Men jag tycker om att formulera mig på det sättet. Och sen är det så här att jag i rätt många år håller på att göra lite videos. Och jag är inte någon tekniksnubbe där jag är intresserad av kan jobba en timme med övergång från en scen till en annan. Sånt struntar jag blankt i. Jag vill säga någonting och jag klipper ihop grejerna så att det bara ger ett budskap, va? Så det kan vara naturfilmer, det kan vara dikter, det kan vara sånger, det kan vara andakt och så vidare. Men jag tycker mycket om att skriva, och jag tänkte, jag känner en väldig glädje i naturen och i Gud och i livet. Och jag menar, livet, det händer ju hela tiden grejer man kan skratta åt, va? Skratta inte liksom sardoniskt, men bara av glädje. Mm. Och här om året så skrev jag en dikt. Vi var på Öland en semestervecka. Och norra Öland. Jag försöker bada i havet varje dag när jag har chans till det. Korta dopp om det inte är så varmt. Men här skrev jag en dikt på norra Öland. Bubblande livsglädje. Den passar in i det här som jag känner. Bubblande livsglädje och tacksamhet. Och ögon sprängfyllda av allt det vackra. Den ljusblå sommarhimlen. Det kristallklara 15-gradiga havsvattnet som jag nyss tog ett kort dopp i. Strandgräsets strån som vajar framför horisontlinjen av öppet vatten. Och runt mina sandiga fötter det myllrande livet med tusentals små gula ängsblommor. Kanske är det gulmåra i miniformat. Och nästan lika många lila, myntadoftande miniatyrblommor. Marken här vid havet på norra Öland är visserligen karg och mager, men fylld av jublande, myllrande, njutande liv i den korta nordiska sommaren. Skulle inte jag, även om jag tillhör Moder Jords mest otacksamma och missnöjda livsform, skulle inte jag ha bubblande livsglädje och tacksamhet? Så fint, Ivar. Det är faktiskt sant som du säger. Jag är likadan själv där, att jag kan bara gå till garaget jag hemma där jag bor. Så passerar jag genom våran trädgård med lite äppelträd och sen buskarna på vägen. Ja. Speciellt nu på försommaren när det blommar lite grann också. Äppelblom, ja, finns det något äppelblom? Jag har två fina äppelträd i trädgården som blommade här fullt med vita blommor. Och varje morgon så öppnar jag dörren så här, så tittar jag på dem och bara känner Gud. Ja, där. Precis. Och man hör fåglarna kvittrar och så ser man det här vackra. Och så sen man bara känner sån tacksamhet. Mm. Gud, du är så vacker. Alltså du är så underbar och du visar det så tydligt i din skapelse. Ja. Så jag personligen kan känna igen mig i din text där. Alltså, jag finner så mycket glädje i bara att vara ute i Guds skapelse på något sätt. Det finns ju det här bibelordet som talar om att Guds skapelse visar om hans existens. Ja.
Det finns ju nästan ingen bättre predikan än att gå ut i Guds vackra natur. Underbart, Ingvar. Sen så, du både skriver, du sjunger. Vad är det med du gör? Ja. Det är lite sådär, jag får lite känsla av psalmisten när jag pratar med dig här. Lite David. Nej, men jag älskar till exempel lovsång. Mm. Och jag älskar att tonsätta bibeltexter. Mm. Mycket från Psaltaren. Jag har skrivit väldigt mycket sånger. En del är slitstarka och bra. En del är väl inte så riktigt bra. Men jag tycker väldigt mycket om att just hylla Gud med sången och musiken. Så att för mig är det viktigt. Mm. Mm. Och så pratar du också i radio, vad jag förstår också. Ja, det är så här att på 70- och 80-talet så var ju det här med närradion väldigt, väldigt stort. Och nästan i varenda buske i någon församling så fanns det närradio. Och sen tyvärr så har det ju, det där har ju gått över. Och nu är det några få tappra församlingar som håller på. Men Norrköpings pingstkyrka är en av dem. Så att jag gör varje vecka i större delen av året. Nu har jag semester några veckor från det. Gör jag 2 entimmars egna program som jag fyller själv helt med musik och prat och texter och ibland intervjuer med folk och ibland läser jag högt ur någon bok och sådär. Så att det är ganska mycket jobb. Och så sitter jag någon gång i månaden också i ett sånt här magasinsprogram och där folk kan ringa in det. De gör tyvärr inte det mycket, men så att jag är ganska aktiv just i radion. Mm. Och sen jobbar jag mycket med, gör YouTube-videos då. Mm. Som en del ses har haft 50 besökare och någon har haft några 100. Så att det är inte volymen som är det är inte volymen som räknas. Då. Men det finns där alla fall. Ja. Men i dina samtal till exempel när de ringer in på närradion eller samtal utifrån dina dikter, dina videos. Vad är det folk pratar om eller frågar om? Som sagt, till de här programmen i radion så kommer det inte mycket samtal. Alltså. Det är någon som har ett bönämne som vill ha hjälp på bön. Men när jag står på stan och sjunger, jag står kanske en halvtimme och bara sjunger Jesus sånger, mina egna och lite kända, de här som folk känner igen. Så skulle jag önskat att det var fler människor som liksom ville prata. Mm. Och på något sätt så känner jag att jag måste jobba vidare med det här. Och inte bara riva av min halvtimme men också sitta på en bänk och prata. Och visst händer det att man får ett gott samtal efter en sångstund. Och nu i onsdag så var det en sån här... Jag stod på Drottninggatan som är den gamla huvudgatan genom Norrköping där spårvagnen går. Och där finns det vid de här stora varuhusen så finns det också en liten park som heter Hörsalsparken. Och där är en jättebra plats. 2 spårvagnsplatser på vardera sidan och folk går förbi där. Och där stod jag en halvtimme i onsdags eftermiddag. Och då var det en sån här välsignad stund när jag bara kände att både gamla och unga var gjorde tummen upp och filmade med sina mobiler och ställde frågor eller sjöng med. Och då fick jag ett par jättefina samtal med ungdomar. De hade tydligen haft skolavslutning i vanliga skolan just på onsdag eftermiddagen. Så att klart, vanliga skolungdomar var ju så lyckliga så de tyckte väl allt var bra. Så de tyckte till och med min sång var bra. Men jag skulle önska det blir mer samtal. Alltså att få... Jag var med om någonting som gjorde så ont. Några år när jag flyttade tillbaka hit så hjälpte jag en liten pingstförsamling på slätten Östgöta. I Skänninge fanns det lite pingstkyrka. De var väldigt få medlemmar men behövde lite hjälp. Så i 4 år var jag deras pastor på 30-40%. Och jag hade varit där en kväll, hade ukulelen med mig. På axeln kom Östgötapendeln och så
stannar jag, går av tåget och ska ta min buss hem. Och så är det tre lite överfriskade unga vuxna som kommer och har en vinflaska i handen och: hej, vem är du? Ja, jag är pastor och jag kommer därifrån. Vad kul, vad underbart. Åh, får vi prata med dig? Och jag var så lycklig, va? Och så ställde en av dem frågan: viger du homosexuella? Mm. Och jag tänkte, det finns 100 frågor om hur man ber, hur man kommer närmare Gud, hur man läser Bibeln, hur man tror, som jag kan svara på så att du blir lycklig och vägledd. Varför ska du ställa den enda frågan där jag inte bara kan säga ja? Och jag försökte säga, ja, jag har själv kontakt med folk som är homosexuella och det är inga problem för mig. Men jag kan inte viga homosexuella för mitt samvetes skull. Ha, då vände de på klack. Kom så går vi, sa de. Och så var det slut med det där samtalet. Så det finns en smärta i att om folk ska ställa fråga så ställer de den frågan som är väldigt svår att svara på. Vi har så många saker vi skulle kunna säga om vi fick. Precis. Ja, ursäkta. Ja. Det här kom till mig nu när vi pratar om det. Du säger att du har din kompis ukulelen med dig ut på stan. Hur låter det? Jaha, du. Nu ska jag få chans att spela. Då kan jag spela. Jag har ju skrivit väldigt många sånger. Men den här, den tycker folk om. Och den är ju skriven, tänkte jag, till kristna människor. Men det festliga är att folk på stan som inte går i kyrkan, de hajar till och gör tummen upp på den här sången. Det heter Halleluja i alla fall. Ofta går det snett. Det som vi ville, det blev inte rätt. Frågorna står kvar. Länge vi väntar på svar. Halleluja i alla fall. Herren lever, Herren verkar. Halleluja i alla fall. Jag följer honom hur det än går. Halleluja i alla fall. Herren lever, Herren verkar. Halleluja i alla fall. Jag följer honom hur det än går. Luften den gick ur. Segern kom av sig, min vanliga tur. Ändå vet jag det. Jesus min Herre är med. Halleluja i alla fall. Herren lever, Herren verkar. Halleluja i alla fall. Jag följer honom hur det än går. Halleluja i alla fall. Herren lever, Herren verkar. Halleluja i alla fall. Jag följer honom hur det än går. Slutet ska bli gott. Kristus har segrat, hans seger vi fått. Natten blir till dag. Där i hans solsken står jag. Halleluja i alla fall. Herren lever, Herren verkar. Halleluja i alla fall. Jag följer honom hur det än går. Halleluja i alla fall. Herren lever, Herren verkar. Halleluja i alla fall. Jag följer honom hur det än går. Liten applåd här. Tack så mycket. Fint, Ingvar. Jag kommer att tänka på en annan sång när jag sitter och pratar med dig här som heter Jag har en sång inom mig. Ja. I hjärtat en melodi. Ja, den älskar jag. Den sjunger jag ofta ute på stan. Ja. Roland Utvulds härliga sång. Precis. Men det känns verkligen som att du har en sång inom dig.
i hjärtat en melodi. Vad är det? Ja, och det är väl så här. Jag menar att jag är nog rätt så okomplicerad. Jag är inte dum i huvudet, men jag kanske är ganska okomplicerad. Att jag har lätt för att hitta, se positivt och hitta möjligheter. Och jag har ett glatt temperament. Så att jag är så att säga glad på något sätt av naturen. Men sen är jag ju fullständigt övertygad om att det som är själva strängen och kärnan och källan i den glädjen, det är ju att Jesus finns i mig. Och han talar ju om att den som tror på mig ur hans innersta ska en källa flyta fram. Och det står att en ström går fram vars flöden ger glädje åt Guds stad. Så att Bibeln beskriver på så många ställen om att gemenskap med Gud är som att ha en glädjekälla inom sig. Så jag har ju väldigt svårt att liksom sära på vad som är mänsklig glädje och att jag har lätt för att se positivt på saker och ting och är mer optimistisk än pessimistisk. Och ibland undrar jag, hur skulle jag vara om jag inte var kristen? Men jag kan inte säga det, för jag kan inte tänka mig att inte vara kristen. Jesus är liksom, han är A och O, som det står i Bibeln. Det är han som är källan. Och därför tackar jag honom för livet. Jag tackar honom för naturen, för relationer, för min familj, för mina vänner, för det liv jag får leva. Och att jag får vara så pass frisk som jag är. Alltså, det finns ju 100 saker att tacka för varenda dag. Och framförallt för att han är där. Mm. Och även om jag är stor, rund och runt ansikt och ser glad ut, så innebär ju inte det att jag inte har mött motgångar. Eller att jag inte har mött svårigheter. För 11 år sedan i höst, så dog vår 42-årige son. Knall och fall. Sjönk ner på gatan utanför Rinkeby tunnelbana. Han hade haft lunginflammation, varit sjuk, blivit bättre. Han skulle till sin älskade Stacken dataklubb på högskolan. Och tyckte att han orkade. Hans hjärta stannade, och innan ambulanspersonalen kom efter en kvart 20 minuter, så de kunde inte få igång hans hjärta. Och man jobbade hela vägen till sjukhuset. Och så dagen därpå tidigt, klockan 5 på morgonen, står 2 uniformsklädda poliser från Eksjö, vi bodde i Vetlanda då, och säger: er son Magnus Holmberg lever inte längre. Och vi hade ju många dagar då det bara var smärta och tårar. Och så har åren gått och vi är igenom, vi är hela. Vi är inte bittra på något sätt. Vi känner att vi har gått igenom det här och vi är hela. Men jag berättar det här. Jag berättar inte det här så ofta, men jag menar, man kan tro att en del människor aldrig har några bekymmer, va? Och så tänker man, han ser så glad och solig ut. Men alla människor har sin smärta och har sina problem. Men jag kan vittna om att till och med de där dagarna då min fru och jag bara satt i soffan och höll varandras händer och grät, och det fanns inga ord. Så på något sätt så fanns det en slags glädje djupt inne inom mig ändå. Jag kan inte förklara det, men det är så. Man kan bara förklara det genom namnet Jesus. Ja, det är namnet Jesus. Och genom allt, för vi, precis som du säger, vi alla möter någon typ av utmaning eller sorg eller vad det kan vara för någonting. Men det goda och vittnesbördet är ju att Jesus finns där. Visst. Ja. Och styrker oss och hjälper oss igenom och tar oss vid handen på något sätt. Han är god, våran far. Han är god, våran far. Verkligen. Vi ska gå till en sång här nu, och efter den så kommer vi få lyssna lite till av Ingvar. Så var med en stund till, gå ingenstans, och nu lyssnar vi på den här sången.
Välkomna tillbaka allesammans. Ni tittar på Vision Sverige och vi sänder live ifrån Norrköping. Och jag har haft glädjen att sitta och samtala med Ingvar Holmberg. Och när vi går in här på det här lilla avsnittet av programmet, vad är det som ligger på ditt hjärta som du vill dela med dig till våra tittare här idag? Att följa Jesus. Det vill jag ge till mig själv och till dig som redan är en kristen och dig som kanske funderar på att bli en kristen. Och jag tänkte avsluta. Jag tackar så jättemycket, Henrik, för att jag fick vara med här idag. Det var en stor glädje för mig. Tack så mycket. Men jag vill gärna läsa en av mina dikter som heter Följ mig, och som jag inspirerades av efter en text i Matteus 9, där Jesus går förbi en tullman som heter Matteus och säger till honom: följ mig. Och karn reser sig upp och bara går efter Jesus. Följ mig. Är du redo att följa hans ryggtavla strax då han säger följ mig och går? Är du redo att släppa din filofax när han säger kom, för nu är det dags. Nu ska vi sprida Guds rike och pax. Nu ska vi sprida Guds kärleksvår. Är du redo för ett maratonlopp genom livet, att ge, inte få? Vill du bli hans lärjunge och passa upp, för att sprida kärlek, tro och hopp, för att vara en del av Kristi kropp? Bra, och nu vill jag att du hör på. Gör dig då redo att se hans anletsdrag när ni går där tillsammans i bredd. Gör dig då redo att genast idag ha honom hemma hos dig ett slag, bland dina vänner, ditt arbetslag. Det passar bra, så var inte rädd. Den som ger ska få, så sant är det sagt. Den som tjänar är verkligen fri. Det som vi vid Herrens fötter har lagt blir förvandlat och rent av hans stora makt. Får glans av hans egen Kristusprakt. För nu finns han här inuti. Jag är redo att följa hans ryggtavla strax när han säger följ mig och går. Jag är redo att släppa min filofax när han säger kom, för nu är det dags. Nu ska vi sprida Guds rike och pax. Nu ska vi sprida Guds kärleksvår. Amen. Vilken underbar dikt. Verkligen. Den lyfter fram väldigt mycket om det här att följa Jesus. Mm. Det är kanske en sån här fråga i dagens samhälle som är lite kontroversiell. Lägga ner sin fax, lägga ner sin mobil. Inte bara titta på nyheterna hela tiden. Kanske inte ha en full almanacka där Jesus inte får plats. Mm. Alltså att följa någon, där är mer att man lägger ner någonting och tar upp någonting annat. Mm. Hur är det för dig? Ja, jag vill inte döma andra, men jag känner att det är viktigt idag att vi inte bara har Jesus som frälsare, men har någon som Herre. Mm. För det står i Bibeln att om du bekänner Jesus som Herre och tror på honom. Och jag tror att vårt svenska individualistiska konsumenttänkande har nått oss kristna väldigt mycket. Så att vi går till den kyrka som servar mig. Vi kommer till Gud för han ska ge mig någonting. Och gudstjänsten och predikan ska ge mig. Men vi behöver göra Jesus till Herre. Där han är centrum. Och jag följer honom. Väldigt mycket. Där är kärnan. Mm. Och lycklig den som upptäcker det, tycker jag bara. Mm. Absolut. Att lägga ner våra liv. Mm. Precis som han la ner sitt liv för oss. Ja. Och att det är en glädje. Precis som du representerar här ikväll. Hela ditt liv så har du på något sätt följt Jesus. Du har haft föräldrar som har följt honom. Du har blivit inspirerade av dem. Du har mött andra som du har tolkat eller varit med och tjänat på olika sätt. Och du har sett hur de har följt Jesus. Mm. Och det har också blivit ditt liv. Ja, det stämmer. Och det visar sig i
dina böcker, dina dikter, det visade sig i din sång och din predikan. Underbart att få ha dig som gäst här hos oss ikväll, Ingvar, verkligen. Tack så mycket för att du var med och delade detta med oss. Hoppas att vi kan få ha dig tillbaka framöver och komma och dela och sjunga för oss igen.